En av de bästa svenskarna så här långt är Samir Shaktour. Hur mycket har du, Samir? Jag har tappat lite. Jag började dagen på 122, 115. Men det känns jävligt bra. Alltså, riktigt Göteborg. En spelare som jag känner att jag inte vill gå in med. De andra åtta är det dunderfiskar. Så att vänta på lite lör. Jag har en bra image. Jag tryckte upp nästan till var på ett här. Förlorat 7000 på det, men det kan ju generera jävligt mycket mer i slutändan när jag hittar löven. Ja, men det är bra. Ja, men då ses vi nästa break med mycket marker. Ja, det gör vi. Så, okay.